Han blir inte bättre av att du går fram och tillbaka på det där sättet. Nej, men, du bara sliter ut skorna. Men han har varit inne en bra stund nu. Han måste veta vad det är nu. Vi kan ingenting göra i alla fall. Han är i goda händer. Gå in och ta dig en kopp varm choklad. Ta dig en kopp varm choklad. Är det enda du har att säga när hästen är allvarligt sjuk? Ja, det lugnar nerverna. Lugnar nerverna? Det är ju din lösning på alla problem. Ta en kopp varm choklad. Du säger du jämt. Jag får ju jämt varm choklad. Ja, men jag bryter armar på 10 ställen. Gå in och ta en kopp varm choklad. Sömnlöshet, snuva, hosta när jag ramlar ner i mönda och så. När en tjej hade gjort slut, gå in och ta en kopp varm choklad. Jag vill inte ha någon varm choklad! Nu ska du inte ta det på det sättet, Herbert. Gå in och ta dig en kopp varm choklad. Det är kallt ute idag. Jag har klämt till ordentligt. Säg mig, ni har möjligtvis inget starkt att dricka. Om vi har. Vad sägs om en liten kopp varm choklad? Ja, tack. Så kallt är det inte. Tack. Hur är det med honom?